Då ska vi se. Då är det samling vid pumpen. Ja, ni behöver inte resa er upp för min skull, utan kronprinsessan har gått. Mest nervös är vad man ska kalla just i ers kung. Det är hennes kung, det blir kronprinsessan. Jag körde säkert. Hela namnet kommer jag inte ihåg heller. Det är rätt så långt. Vad bra, nu har jag fått en egen liten tid, har jag sett. Vad kallar du? Hjärntankar. De ringde och frågade, vad ska du kalla? Ja, men jag pratar om min hjärna. Och hur den tänker och lite sådana saker. Och lite grann bak, vart min humor kommer ifrån. Jag vet inte om ni känner till det, men ståuppkomiken som jag kommer ifrån, så att säga. Den kom till Sverige i sin ursprungliga form i oktober 1988. För här i Stockholm, gamla stan, tyska Brinken på Västermans bar, bildades SUK, Stand-up Comedy-klubben. De ville ha en rolig förkortning då när engelsmän och amerikaner kommer på besök. Då blir det SUK. Och det blir ännu värre på engelska, SAK, alltså man suger. I Danmark heter de FBI, vilket är lite speciellt också. Det var tre personer som bildade SUK på den tiden. Anders Adde Malmberg, ursprungligen från Lund. Jonas Hallberg, Måndagsbörsen och spanaren i P1. Och en radioproducent, inte lika känd, Bertil Goldberg, ursprungligen från Borås. De samlade sina kompisar i oktober 88, gamla stan. Och på den tiden då var det Lenny Norman, Ulla Skog, Babben Larsson, Anna-Lena Brundin, Lill-Marit Bugge var med. Mikael Segerström faktiskt på den tiden också. Lasse Strömstedt höll på också, gamle brottslingen. Och författaren, mycket roliga berättelser hade han. Finn Zetterholm höll på. Jessica Sandén, som många prövade i början och slutade efter ett tag. För det var ju många skådespelare och de tyckte det var lite jobbigt att stå som sig själva. För stå upp komiken, då står man ju som sig själv. Så de startade, jag är den första rookien, första nybörjaren inom stand-upen i Sverige. För jag prövade första gången i november 88. Fick mina första skratt 91. En liten sån tröghetsgrej som var lite otydlig och så. Men jag brukar säga det att jag pratar inte så mycket om sex och snusk och sådana saker, utan jag pratar om saker jag varit med om. Det är mycket enklare. Och då är det mycket som det funderar kring huvudet, och det har eskalerat lite grann, och det handlar lite grann om temat som vi ska ha sen. För min pappa fick en stroke för 5 år sedan är det nu. Och det fanns ingenting som tydde på att han skulle få en stroke. Det är det som är så märkligt med stroke. Man kan ju fylla i de här tabellerna anledningen till att man får stroke, övervikt, dricker, inte läser, ingenting. Men du vet, han cyklar, håller, läser, sudoku, allting. Men den enda boxen längst ner vi kunde fylla i då, det var att han fyllde 75. Och det var i praktiken ett halvår efter. Så. Och han fick en halvkroppsförlamning. Vilken sida blir det nu? Talet är borta. Han säger bara nej, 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 nej. Mitt enda sätt att kommunicera med honom för att se att pappa fortfarande är kvar där inne, alltså min pappa som jag känner, det är med humor. För jag har väl troligtvis ärvt en del humor från både mamma och pappa och så, men mitt sätt att testa honom, så att säga, hjärnfunktionerna, det är, för humor är rätt så svårt, alltså att man gör ett upplägg, så att säga, och så blir det en överraskning som gör att man det ska, och hänger man med där, då är ju hjärnan med på något vis, och på så vis så har jag fortfarande kvar min pappa, anser jag, för jag busar med honom och skämtar med honom, och så länge jag ser att han skrattar till eller någonting sånt. Och så gillar han gamla svartvita filmer också, det gör jag också, så att det på så vis, så länge inte Bertil Bo sjunger så är Åsa Nisse bra. Mamma gillar inte honom, den sjungande bonden, för er som kommer ihåg honom. Men jag har alltid lekt med ord och lite sådana saker, och där finns det ju, och ironi är ju bland det svåraste som finns, och man säger ju det att barn under en viss ålder förstår inte ironi. Det vill säga, om man säger en sak som betyder det precis motsatta. Och då brukar jag säga att det svåraste rollen någon kan ha, det är att vara mamma. Och en mamma som har ett annat jobb också, som pratar mycket med vuxna, kommer hem och ska prata med barnen. För då använder, i dagligt tal i vuxenvärlden använder vi ironi utan att tänka på det.
Och det tycker jag är så fascinerande just att jag var ute och lekte i galonbyxorna. Ni vet, världens bästa material. Man varken kunde eller kunde, ja, man kunde inte gå på toaletten hela dagen. Galonbyxorna, hängslen där, galonhandskar med hängslen där. Så du var helt inkapslad, men du blev inte blöt på utsidan i alla fall. Och så springer man in och var kissnödig och skulle hjälpa mamma. Och man var väl mamma, hjälp mig, jag är kissnödig. Hon hade varit med vuxna hela dagen och så kunde hon säga, jag har bara två händer. Och för lite barn, ja, vad har de andra mammorna då? Grannfrun sa att hon hade ögon i nacken. Det här, bor vi nära någon kraftledning eller vad är det frågan om? Så alla de där, det är väldigt roliga saker som sägs som man inte tänker på. Det är vilket jag tycker är fascinerande. När jag säkert träffar någon som ni inte visste skulle komma här, och så blir man ju lite glad och så säger man, men är du här? Vad ska man svara på det? Men är du här? Vilken tur att du sa det. Jag hade ingen aning om vart jag var någonstans. Tack för hjälpen. Eller så säger jag, men är du här? Världen är liten. Nej, världen är ju stor. Jag hade ju bara otur som träffade dig. Tänk. Nej, men det är ju så när du inte har träffat någon. Men är du här? Världen är liten. Du hör aldrig någon som säger tvärtom. Du går på gatorna i London och ser en människa du aldrig har sett förut. Men du, världen är stor. Jag har aldrig sett dig förut. Det låter ju lite konstigt på något vis. Så det är mycket sådana tokigheter. Sen tycker jag det är fascinerande också när folk säger, jag är så dålig på namn, men jag är bra på ansikten. Jag är bra på att känna igen folk. Du hör aldrig någon som säger tvärtom. Man har sällan nytta av det. Jag är bra på namn, men jag känner inte igen dem. Jag kan 200 namn. Jag har ingen aning vilka det är. Det är Gunilla Persson. Jag har ingen aning vem det är. Men jag kan namn. Det är min grej. Eller när folk tappar, man ska till något möte och så är man lite sen och man tittar på klockan. Nej, nu är det bråttom. Och så hittar man inte den här viktiga permen man ska ha med sig. Och man kan inte bli irriterad på någon annan än sig själv. Och det är så roligt när folk, och så hittar de den och så blir de sena. Och så hör man hur de muttrar för sig själv. Varför hittar man alltid grejerna på sista stället man letar? Varför är det alltid på sista stället man letar som man hittar grejerna? Jag hoppas ju att det alltid är på sista stället du letar som ni, så att du inte fortsätter att leta. Leta efter bilnycklarna. Inte där, inte där. Ja, där var de. Och inte där, och inte där, och inte där. Det. Så jag tycker en annan sak också där hjärnan inte hänger riktigt med. Jag vet inte om jag, just när man ska prata engelska om man inte är beredd. Det är också lite fascinerande. För vi har alltid haft besök av engelska. Jag brukar säga det, min mamma var au pair för några år sedan. 2008. Vi blev jättefånade när hon stack. Nej då. Jag lovar inte säga vilken ålder det är, men Pelé var på besök i Sverige. Och det blev populärt med tv. Så då lämnar jag ingen ledtråd i övrigt. Men det har ju betytt att barnen som hon skötte om har ju växt upp. Och de har kommit och så har de firat jul hemma i Umeå hos oss. Och det är också speciellt också. För då var det en engelsman som skulle ringa och jag var hemma hos föräldrarna. Och just det här att man inte är beredd att prata engelska. För du är på något jobb eller någonting och pratar svenska. Hejsan gullman, tjena Lisa, hallå, tjena. Och så ringer någon. Hi, this is Nick from London. Hello? Tungan blir svullen. Man glömmer bort det. How are you? Du går ner till... Where's the dog? At the window. I am, you are, he, she, it is. Man skulle vilja säga, kan vi lägga på så kan jag få träna lite grann. För det är tjockt i munnen. Och jag råkade ut för det då. För då var det så att engelsmännen skulle komma över jul. Det var då de var lediga. Och så var det en engel, han heter faktiskt Nick, som skulle ringa. Och jag svarade i telefonen och så sa, hi, this is Nick. Hello. Och så undrade vad vi åt för mat till jul. Och för då var han lite orolig över den svenska julmaten. Och det tycker jag var roligt. En engelsman som orolig över mat. Jag tänkte säga, jag var inte orolig, vi ska laga någon njure liknande med någon pölsa liknande på och ljummen öl. Det är inga problem. Nej, och så frågar han, och det är också hur hjärnan fungerar. För då, ja men vad äter ni för mat? Får jag höra några exempel? Och så ska man översätta maträtter.
Och du vet, det är ju det värsta. När man är utomlands, man glömmer ju bort, för man vill ju äta fisk. Och så glömmer man ju bort vilket som är kod och halibut. Haddock. Tintins kompis är en fisk. Hade man ju ingen aning om. Haddock. Kapten Haddock. Men man vet ju inte vilken som är vilken. Man vill ju äta spättan, men man vet ju inte vilken är spättan. För de byter ju namn. Och så undrar vad heter det för mat? Och då hör jag den jag kom på. Ham and cheese. Det var det enda engelska orden jag kom på. Skinka och ost, för då hade jag väl ätit en sån smörgås då. Men då sa, nej men jag har hört ni har jättegod julbord och Christmas table kallar ni för. Berätta vad ni har. Och så tänkte jag, ja men jag tar det i bokstavsordning. Så kom jag lite igång så. Alltså, jag kom inte på någon typ av, det var ju värst. Då blev den här min ananas. Nej, det är fel. Ja, men den fällan gick jag inte i. Så det, men då bread and butter and beer. Sen var jag på C och då, citrons. För jag kom inte på, för det har vi lärt oss i skolan. A, apa, B, banan, C, citron. Så då sa jag, citrons. Och hörde inte vad jag sa. Ja, men vad är det då? Och då, alltså, det är Swedish lemons. Det är svenska citroner, det är citrons. Very small but yellow. Och så kom jag till kalvsylta. Det äter ju inte ni så ofta här nere har jag upptäckt. Men det är ju vansinnigt gott. Och då gjorde jag misstaget som vi ofta gör också. Jag översatte det direkt och det är inte så himla smart. För då sa jag till honom, we have kalvsylta. Och då frågade han, what's that? Kalvsylta, smashed cow babies. Och då låter ju inte det något jättegott heller. Och jag försökte förklara med with red beets, med rödbetor. Det är jättegott. Det gick inte. Och lutfisk blev ju svårt, för det är angelfish. Då började jag, varför lutar ni fisken då? Mot en vägg eller någonting? Nej, det är... Så det är svårt med språk. Och jag har ju läst franska i skolan också. Då tänkte jag, ja, men det ligger väl kvar någonstans i lillhjärnan någonstans. Den här franska. Var på Korsika. Och så tänkte jag, ja, men äntligen. Men det är ju också det. Man tappar bort en del. Jag kommer ihåg två meningar på franska. Ena meningen var, où est le fenêtre? Vart är fönstret? Och den andra var, le chien blanc. Den vita hunden. Och jag kan säga som så, det var väldigt sällan de två meningarna kom in i en diskussion på ett naturligt sätt. Att jag fick täcka för någon fönster på någon restaurang. Eller för ett träd. Ja, men det är ju här det. Så att vi ska gå in ännu mer på hjärnan. Och nu tycker jag det är dags att vi pratar helt enkelt om den nya forskningen till... Ja, tack!